Jo, idag har vi börjat med sandsopningen och nu är vi i Pershagen. Vi har flera olika maskiner och sen har vi blåsare som går och blåser fram sanden och så försöker vi ta upp all den sand vi la ut i vintras. Ja, vi börjar nu i Pershagen, sen blir det södra och det är på den här västra sidan om kanalen. Sen börjar vi i Brunnsäng på östra sidan och det gör vi imorgon. Centrum kör vi parallellt och där börjar vi också imorgon då, så att det kommer vi köra med i egen regi med kommunal personal. Det tar ungefär 3-5 dagar per område och så att det tar ungefär 2 månader att köra hela Södertälje. Förskolor kör vi nu också samtidigt, men skolorna kör vi på påsklovet när de är stängda så att vi slipper äventyra barnens säkerhet.